Det var mycket känslor faktiskt. Jag känner ju Pontus sen han började i BP liksom och varit med hela vägen när jag var där i slutet. Speciellt när det gick bra. Satt även bredvid honom i omklädningsrummet, så att det var riktigt jobbigt faktiskt. Känns det speciellt att göra mål där när du gjorde på träning? Nej, inget speciellt faktiskt. Bara bra för laget liksom. Skönt att vara tillbaka på banan och vinna igen. Annars var det inget speciellt. Hade du försökt att få det där?